God morgon, fredag 29 maj, Frukost-TV tillbaka igen. Med en hel del viktig och intressant information för dig som företagare. Idag med ett extra fokus på handeln, men jag är säker på att det här kommer att bli jätteintressant. Med totalt 5 stycken gäster. Hörrni, mycket speciella tider. Vad händer med oss i den här situationen? Hur hanterar vi det här läget som råder? Vi ska prata med Fredrik Thorberg alldeles snart som jobbar som framtidsstrateg på Kairos Future. Evenemang ställs in, släktträffar sker på andra sätt och resor flyttas fram. Vad händer med oss då och hur hanterar vi det? God morgon Fredrik! God morgon, god morgon! Du jobbar ju som framtidsstrateg på Kairos Future. Hur länge klarar vi att ha tråkigt? Ja, det här beror ju lite på vad vi menar med tråkigt förstås. Men jag tror många av oss har ju inte galenskapen runt hörnet kanske. Men det är klart det sliter den här situationen vi är i. Jag tror att för många så får vi hitta nya lösningar. Vi söker andra sätt att göra saker. Och jag tänker att det som är speciellt med den här situationen vi är i, att den slår ju väldigt olika. Personligen har drabbats egentligen väldigt lindrigt av det här, medan andra som jobbar inom vården sliter hårt. Egenföretagare står med bilarna över nacken ibland för att det helt enkelt kommer för lite affärsverksamhet. Så att hur vi upplever det här och hur mycket tristess vi egentligen är utsatta för, det varierar väldigt mycket. Men en del upplever den här tystnaden som uppstår, stillheten, att vi får chansen att upptäcka delar av livet som vi kanske inte annars hinner med. Och här finns det någonting att ta tillvara naturligtvis och erbjuda tjänster och möjligheter kring det. Och jag tror också det är intressant att fundera på hur man som medarbetare kommer se på sin arbetsgivares förmåga att hjälpa till att göra arbetsdagen och arbetslivet roligt även under de här premisserna. Vad händer med våra behov då när vi tvingas leva som vi gör? Ja, i allmänhet, alltså mänskliga behov försvinner inte bara, utan vi hittar ju andra sätt att kanalisera dem. Den som inte går på gymmet lika ofta som vanligt kan ju passa på att ge sig på den där stora garderobsrensningen eller vad det kan vara för någonting. Och vissa behov visar sig inte vara så nödvändiga som man kanske tror till vardags med tanke på hur mycket tid vi lägger på dem. Medan andra, som till exempel mänskliga relationer, är ju välkänt oerhört viktigt för oss. Och tack och lov har de flesta av oss en videokonferens i fickan idag, och det löser många problem jämfört med hur det här hade varit för sig 50-100 år sedan. Så att vi hittar andra sätt att uttrycka det i väldigt hög grad, och jag tror att förmågan att artikulera vad man behöver och verkligen förstå det, den blir förstås extra viktig när livet förändras drastiskt. Vår kreativitet då, vad händer med den? Ja, alltså kriser är ju, som ni känner till, det kinesiska tecknet som både är kris och möjlighet. Alltså att här är ju utrymme för att göra någonting nytt. Inte bara för att exempelvis marknaden och kunderna kräver det, utan vi hittar ofta på helt nya sätt att göra saker. Och kreativitet trivs under tristess. Alla som har barn vet ju vad som händer när de för en stund inte får oavbruten underhållning, utan faktiskt blir tvungna att stanna till. Först kommer lite tristess, tråkighet och stillhet, och sen så småningom så blommar det ut i någonting annat. Och dessutom, det som jag tycker är intressant med kriser, det är ju att när de vanliga villkoren försvinner så blir det plötsligt andra kompetenser som kanske blir viktiga, och personer i till exempel bland medarbetarna kan kliva fram som annars kanske inte får fullt lika mycket gehör för sina kompetenser. Så att det är spännande att se hur kompetenshierarkin i en organisation så att säga förändras. Så att kreativiteten har en chans att blomstra, ska jag påstå ändå. Fredrik, oro, frustration, rädslor, det är känslor som jag tror många känner nu. Hur ser du på det? Nej, det är ju de tuffa bitarna, så är det ju. Negativa känslor, speciellt i ensamhet, är ju jättejobbigt. Så för de som redan innan tenderar till att isolera sig mer eller kanske har ett begränsat nätverk eller inte helt enkelt orkar möta människor, för dem är det här naturligtvis extra tuffa tider. Och därför är det viktigt nu att vi är extra medmänskliga på det sättet och vågar gå så där nära som man kanske annars inte gör med människor. Och det är ofta de samtalen som också uppstår under såna här tider. Och jag tänker på just att det blir en annan typ av stämning i samhället när alla delar samma tuffa utmaning, även om som sagt utmaningen slår väldigt olika hårt i det här fallet. Måste det vara kris för att vi ska förflytta oss kring digitalisering och så vidare? Måste och måste vet jag inte, men visst hjälper det. Det är ju inget snack om det. Vi blir tvungna att acceptera det som blev möjligt förut är nu nödvändigt. Jag tycker det här är intressant att betänka att det sker intressanta saker i kristider. Någon som har studerat här på lite mer högre nivå, så att säga, till exempel Naomi Klein, som för några år sedan skrev boken Chockdoktrinen, som handlar just om hur naturkatastrofer och plötsliga politiska sammanbrott har gjort att man har ställt om politiken radikalt i vissa länder. I vissa fall då, just den här boken var det framförallt negativa omställningar, så att säga. Men
En annan röst som är intressant att tycka, det är Milton Friedman som Chicago-ekonomen, sedermera Nobelpristagare i ekonomi och mannen bakom privatiseringar, avregleringar och skattesänkningar. Han sa ju det att när krisen är ett faktum, då plötsligt kan vi göra förändringar på ett annat sätt. Och de förändringar vi gör, det beror på vilka idéer så att säga, som finns runt omkring oss. Vad är det för idéer som diskuteras i samhället? Och de idéer som diskuteras, de kan plötsligt bli fullt möjliga fast de inte var det innan krisen. Så visst är det en enorm möjlighet för förändring, och det tror jag många företagare känner av också, att man är tvungen att tänka ett varv till, hur kan vi göra på ett annat sätt? Inte minst vi, även här på Careers Future, har verkligen fått fundera på hur vi kan göra saker på ett annat sätt. Vad händer med medmänskligheten i det här läget vi befinner oss i, skulle du säga? Ja, jag tänker att medmänskligheten, det vi ser omkring oss, är att människor, framförallt inledningsvis, ställer upp och är beredda att göra insatser på helt andra områden än vad de var vana vid. Och det här är något oerhört positivt naturligtvis. Och jag tror det påminner oss om att när allting funkar, vi ska inte döma människor hur de beter sig när allting funkar. För när det inte finns ett behov så kliver man inte fram lika lätt. Och nu ser vi att folk har klivit fram på många ställen. Medmänskligheten ökar liksom. Och jag tror att vi som har pratat med människor som levde i Sverige under andra världskriget, vi har ju också fått höra berättelser om stämningen till exempel i Sverige. Även om inte kriget var här, så var det ju naturligtvis väldigt mycket runt omkring oss, och det påverkar så här, hur vi relaterar till varandra. Så i den meningen så medmänskligheten ökar. Jag lyssnade på också på Boston Consulting Group igår här, och satt och diskuterade hur det förändrar arbetslivet, och det många upplevde och som jag håller med om, det är att vi också på något sätt kommer närmare varandra även på arbetsplatsen, trots att vi inte träffas fysiskt. Jag har nog aldrig pratat med så många av mina kollegor så ofta som jag gjort den här perioden. Och det är väl ett slags förändring av medmänskligheten. Vad som sen stannar kvar efter krisen, det är mycket svårare att sia om. Det jag skulle med säkerhet säga är att en gemensamt finansierad välfärd och insikten om hur beroende vi är av varandra, den kommer nog ligga kvar över lång tid. Och det är också ett insikt om medmänsklighet, att vi är med och delar på utmaningarna även om de slår väldigt olika mot oss. Fredrik Thorberg, tack för att du var med oss den här morgonen. Tack så mycket för att jag fick vara med. Härligt. Ja, det här med kriser, hörni, det påverkar oss ju på lite olika sätt, och det gäller ju också inte minst då företag. En del har varit snabba med att anpassa sig. Ett företag som redan innan pandemin jobbade aktivt med att möta kundernas behov, det var och är IKEA. Vi har med oss nu chefen i Borlänge, Jessica Ölund. Välkommen till programmet. Tack så mycket. God morgon. Hur arbetar ni med att ställa om och möta det nya? Vi arbetar stenhårt med. Från dag ett så har fokus varit att verkligen söka en trygg och säker arbetsplats för både medarbetare och kunder. Skulle jag säga att det var tre olika fokus. Från början var det väldigt mycket smittan. När vi har lärt oss att hantera smittan, så var det att verkligen gå in i att hantera en långsiktig lönsamhet. Och nu pratar vi om det nya normala. Så vi känner att så här kommer vi få ha det ett tag, och vi hittar rutiner för att hantera det. Men om man ska titta på vad vi gjorde i detalj, så började vi med att implementera nya köpkanaler. Vi gjorde så mycket, kunderna ville ju fortsätta att handla men på ett säkert sätt. Så vi har ju implementerat en service där man kan handla hemma, och vi levererar produkterna utomhus på parkeringen. Click and collect curbside som det heter. Den har ökat med index, alltså, eller vi ska inte prata index, men över 1000% har den ökat. Så det har ju verkligen varit en stor efterfrågan på den. Vi hade servicen innan också, men då fick kunden gå in och hämta produkterna. Men nu går vi ut och lämnar dem vid bilen. Det har verkligen fungerat jättebra. Sen jobbar vi med digitalt. Vi är också digitala. Vi sitter och säljer kök och vardagsrum och sovrum och badrum i digitala möten med våra kunder. Det fungerar också väldigt bra. Vi har ju också stängt ner våra restaurang, och det handlar ju mycket om att frigöra kapacitet för att hjälpa till med de här nya köpkanalerna. Det kräver mer resurser när man ska plocka orderna till kunder, som vi gör numera. Så då använder vi personal som vi hade i restaurangen till att utföra arbetsuppgifter i varuhuset. Så vi har tagit en hel organisation och ställt om dem kompetensmässigt. Men det har varit helt fantastiskt att se engagemanget och viljan hos medarbetarna. Spännande att höra. Kan man säga att pandemin har tillfört eller påskyndat ert omställningsarbete? Ja, absolut. Det vi har tvingats göra nu, det är saker som vi har pratat om i flera år. Saker som vi har väntat på att hitta perfekta lösningar till att göra. Som vi nu inte gav oss möjlighet att göra perfekt, utan vi har fått starta igång vårt omställningsarbete, för att det har pandemin krävt. Så det har påskyndat absolut alla de sakerna som har hänt nu. Det var saker som skulle hända, men det här skulle ske om 2 år.
Nu fick vi starta upp dem fastän allting inte var perfekt. Men det har gått bra det också. Vi har lärt oss massor på vägen. När du själv handlar då, kan du då se förbättringspotential i de butiker som du besöker? Ja, men om man har hört mig prata förut så vet ni att jag värnar mycket om ett kundmöte att det är världsklass. Det är jätteviktigt för mig att kunder som kommer till oss på IKEA Borlänge ska vi ska överträffa deras förväntningar på oss. Vi ska vara Sveriges trevligaste varuhus. Och då tänker jag nu att när man väl får träffa någon människa, vi träffar så få människor nu, då är det väl härligt om det är supertrevligt. Så den känns ännu viktigare nu, att vi verkligen tar hand om kunderna som kommer till oss. Och även fast vi står med 2 meter mellan varandra så kan vi unna oss att vara trevliga med varandra. Att göra dagen lite extra glad. Så den vill jag nog bara skicka med. Att vi alla hjälps åt att vara trevliga och snälla mot varandra i vardagen. Så det behöver vi. Mm. Till sist, när kan vi äta köttbullar igen på IKEA? Ja, men vi är snabba att ställa om. Det kan ni göra redan nu. Fast ni får komma till våran bistro och äta dem i ett litet annorlunda format. Vi har ju våran lilla restaurang. Den är öppen efter kassorna och där ställer vi ju både glass och korv och köttbullar numera. Vill man äta den i ett större format i restaurangen, då är ni välkomna 19 augusti till våran restaurang. Så planerar vi att öppna upp. Mm. Tack så mycket Jessica för att du var med oss och en fortsatt trevlig fredag. Men tack så mycket och välkommen till IKEA Borlänge. Väl värt ett besök nu i sommartiden. Så ska det låta. Ja, hörni, eftersom vi är begränsade nu då av att kunna resa så upplever många butiker en större lokalköptrohet. Lokalproducerad handel skulle man kunna säga. Men framförallt så har ju e-handeln ökat på vissa håll markant. De som har bra koll på det här, det är HUI Research som under lång tid har mätt, analyserat och rapporterat om vad som händer kopplat till handeln. Vi säger välkommen till Monica Bruvik. Hejsan, hejsan. Hur är du med? Monica, nu har ju pandemin pågått i runda slängar 3 månader. Hur har det gått för handeln under den här tuffa perioden? Ja, vi kan konstatera redan i mars så backade handeln som helhet 3%, men i april så backade den bara 0,2% som helhet. Och det som vi har sett nu är att vi har aldrig sett så stora skillnader mellan hur olika branscher utvecklas. Vissa branscher går jättebra som dagligvaror, apotek, järn och bygg, blommor och så vidare. Medan kläder, skor, optik och urgår urusel och har det otroligt kämpigt. Mm. Många företag som har fysiska butiker vittnar om att deras e-handel ökat rejält under den här tiden. Hur tror ni det kommer att påverka den lokala fysiska butiken då framåt? Ja, men för att de ska få maximal utväxling så behöver de också jobba närmare kunderna. Jag tyckte Jessica på IKEA beskrev det väldigt väl att man får försöka etablera nya försäljningskanaler och också försöka förstå vad är det kunderna har för behov när man inte ska gå på den där studentfesten och man ska liksom inte ha samma typ av varor som i ett normalfall. Förstå det, marknadsföra dem och hitta nya försäljningskanaler och testa nya sätt att sälja. Om jag ställer frågan så här då, vad kommer den framgångsrika fysiska butiken att ligga som du ser det? Ja, alltså vi har ju sett som 100 år tillbaka att klustrad handel fungerar bättre. Det vill säga att om man etablerar sig med andra fysiska butiker. Så det är liksom ett bra grundrecept. Men det handlar också om att kanske koncentrera stadskärnor också. Så att de inte är för utspretade med handel. Utan att det är smidigt för konsumenter att liksom snabbt hitta alla butiker. Och kanske spontant shoppa i någon som har råkat passera. Så det är otroligt viktigt. Klustrade handelsplatser. Att komplettera den fysiska handeln med butik på webben är det allt fler som gör, har vi varit inne på. Vad ser ni för ytterligare steg inom den digitala utvecklingen? Ja, men här ser vi ju jättemycket som händer just att man testar nya köpkanaler som är liksom hybrider mellan den fysiska och den digitala butiken. Och det är ju allt ifrån att man testar livestream shopping, att man bjuder in till liksom event där man under en timme kanske har några influencers som DMar produkter, pratar om olika produkter, får en liten rabattkod och sen så säljer alla de varorna slut. Det kan vara sånt, eller att du facetimar med butikspersonal så du slipper kliva in fysiskt i butiken utan du ändå kan få
får se vad som finns eller att jag är transparent med vilket lager saldo som finns i butiken så vi sitter dit och kollar upp det manuellt. Mm, dina svar har ju touchat det här också, min nästa fråga då, men om den fysiska butiken ska vara bärande, vad tror ni de behöver förändra och utveckla för att locka kunder? Har du mer att säga där? Ja, man kan säga sådana här stora e-handelsjättar som Amazon eller Zalando, de är ju otroligt duktiga på att analysera den datan de vet om sina kunder. Och där behöver de fysiska butikerna bli ännu bättre på att lokalt skräddarsy och anpassa utbudet och jobba nära kunderna. Så att där får man, och där kan man ju helt enkelt testa olika nya digitala lösningar nu när konsumenterna har förståelse för att det inte är perfekt. Alltså tjänster som skulle lanseras om 2 år, testkör vi lite grann nu. Så det är ett ypperligt tillfälle att testa och be om feedback också vad konsumenterna tycker om nya grepp. Till sist, hur tror ni pandemin påverkar handelns möjligheter att marknadsföra varor och tjänster? Nej, men det är otroligt tufft. Säljer man mer via e-handeln så är det en helt annan marknadsföringslogik där man köper annonser och andra platser, medan den fysiska butiken har ett naturligt flöde utanför. Så att det är otroligt viktigt också att köpcentrum och stadskärnor kommunicerar till sina kunder hur viktigt det är att man faktiskt stöttar det lokala. Och alltså att konsumenten får en möjlighet att rädda handeln och göra det de kan för att gynna den lokala orten. Några avslutande ord från dig. Hur skulle det kunna låta? Nej, men jag tror att det viktigaste här nu är att försöka lämna den här första krispaniken och kliva in i ett mer strategiskt mod där man vågar försöka förstå konsumenter och vara lite mer framåtlutad. Så att det är liksom mitt bästa tips att försöka orka. För det öppnar nya affärsmöjligheter för de som är snabbfotade här. Tack Monica och trevlig fredag. Kul att du var med oss. Stora utmaningar för handeln alltså. Lycka till alla ni som jobbar där ute. I början på programmet så hörde vi Fredrik på Kairos Future prata om hur det är när man har tråkigt. Ett tidsfördriv som en del kanske då har när man har tråkigt, det är att handla, att shoppa. Och nu under pandemin då med olika restriktioner så måste det dock vara under säkra former. Igår presenterade Svensk Handel nya riktlinjer med konkreta åtgärder och rekommendationer för främst företag inom handeln. Vi har projektledare med oss för det här arbetet, Sofia Stigmar. Hej och välkommen till programmet. Hej, hej. Tack så mycket för att jag får vara med idag. Vilka fysiska åtgärder bör man göra för att kunden ska känna sig trygg? Ja, det finns ju en hel del åtgärder som man bör vidta, ska göra, vidta och som man också kan vidta för att få kunden att känna sig extra trygg. Och precis som du inledde här nu med inledningsvis så har vi tagit fram en riktlinje då som ska vara som ett stöd för företag för att hitta de här åtgärderna som är lämpliga att vidta i butik så att kunden och även de anställda i butiken kan känna en ökad trygghet. Och det här är ett projekt vi har jobbat med ända sedan Folkhälsomyndigheten egentligen presenterade sina första allmänna råd och föreskrifter. Och det är väldigt viktiga frågor och högt prioriterade frågor för oss. Och syftet med den här riktlinjen då helt enkelt kan man säga är att handlaren ska få hjälp med just konkreta och handfasta åtgärdsförslag. För vi förstår att det inte alltid är helt lätt att förstå hur man ska uppfylla Folkhälsomyndighetens krav och allmänna råd. Så de här riktlinjerna syftar helt enkelt till att kommunicera vilka åtgärder vi gör inom handeln och visa på vilket stort ansvar vi tar. Men det är också just för att öka tryggheten med anledning av den smittspridning vi ser i samhället för både kunder och anställda. Och man kan väl säga att riktlinjen då just uppdelar i 3 delar och på 3 olika nivåer för att det ska bli enklare för dig som handelsföretag att implementera de här åtgärderna i verksamheten. För redan idag finns det vissa krav som Folkhälsomyndigheten ställer som är ska-krav, alltså sånt som alla ska efterleva.
Och den andra nivån som vi på Svensk Handel har tittat på är just rekommendationer som kan vara lämpligt att vidta i din organisation för att uppfylla de här kraven som finns i lagstiftning men också i föreskrifter. Och den sista delen är goda exempel och konkreta åtgärder då, och lite tips. För det är något vi har märkt nu under den här tiden så är det ju att handelsföretagen är fantastiska på att anpassa sig och hitta just nya lösningar. Och det fick vi ju höra här exempel från IKEA och så vidare. Men om man ska vara lite mer konkret då i frågan, vad kan man vidta för åtgärder? Jo, men i vår rekommendation så tar vi upp en hel massa olika exempel som man kan göra. Tydlig information är något som uppskattas hos kunderna. Man behöver påminna kunder om att hålla avstånd, informera om varför till exempel provrum är stängda tillfälligt, hur man ska köa i butiken, att man inte ska besöka butiken om man har symptom. Och detta gör man ju lämpligt via skyltar med trevliga budskap. Den här informationskampanjen vi har kallar vi Välkommen in, din handling gör skillnad. Och det är just för att man ska visa då att alla kan ta ett ansvar i butiken. Vi tittar också på lösningar såsom kontaktfria betallösningar. Vi föreslår att butiken tittar på att implementera sådana här lösningar om man inte redan har gjort det. Och det innebär ju helt enkelt att kontakter minimeras. Man kan titta på exempelvis blipplösningar eller andra typer av betallösningar. Många av åtgärderna har man ju sagt redan sett i butikerna som har implementerats. Och bland annat i hygienåtgärder, någonting som man ser fysiskt i butiken. Och det kan ju vara att handla om att man placerar ut handsprit på strategiska ställen. Och det ses som en trygghetsåtgärd. Det kan också vara att man sätter upp synliga städscheman. Så man visar att vissa ytor och platser rengörs i butiken. Är man en större butik så kan man titta på kundrörelser och butiksflöden. Man kan titta på att sätta upp pilar i golvet och i taken så att kunderna rör sig i en viss riktning. Eller helt enkelt informera om lämpliga tider när man besöker butiken där det generellt är färre besökare i butiken. Men vi har en hel bunt av de här exemplen och tipsen i vår riktlinje. Så det här bara var några exempel. Bra och viktig information. Sofia, hur ska man agera då om kunderna ändå börjar trängas? Vad säger man? Hur agerar man i ett sånt läge? Ja, det är också inte helt lätt att veta hur man som anställd ska agera. Men i den här riktlinjen så har vi ett avsnitt som kallas just åtgärder för anställda. Och där föreslår vi att varje organisation ska utse personligheter med behörighet som vet hur de ska agera om det uppstår trängsel i butiken. Och då kan man ju till exempel använda sig av olika metoder. Det finns ju skyltning, men det finns ju också utrop i butiken. Men är det fortfarande personer som inte respekterar de här reglerna så har vi faktiskt också tagit fram ett konkret talmanus som man ska kunna ge till sina anställda. Och det kan man ju ha utplacerat också på strategiska platser i butiken. Och det kan ju vara till exempel bakom kassan eller på andra platser där man har kundmöten. Och där finns det helt enkelt förslag på standardsvar som man som anställd ska kunna använda sig av om en kund exempelvis inte håller avstånd. Det här med kommunikation rent allmänt blir väldigt viktigt, det du är inne på. Ja, men precis. Det är väldigt viktigt och det är något vi har jobbat väldigt mycket med de här riktlinjerna och i vår informationskampanj. Och vi på Svensk Handel tror ju att det är viktigt att vi har en enkel och uppriktig kommunikation med kunderna. Det är viktigt att kunden förstår vilka åtgärder butiken vidtar. Så det ska man tala om för kunden. Det är också viktigt att berätta att man just har ett individuellt ansvar som kund att hålla avstånd. Men istället för att trycka på de här negativa budskapen så är vi väldigt tydliga med att man ska tacka kunden för att den bidrar och uppmuntra kunden till att fortsätta hjälpa att minska smittspridningen i samhället. Och i det här projektet och informationskampanjen vi jobbar med så har vi tagit fram konkreta skyltmaterial och trycksaker, till exempel avståndsmarkeringar i golvet och andra typer av avspärrningsmaterial som man kan direkt printa ut och sätta upp i sin butik om man behöver hjälp med vilken typ av information som ska finnas på skyltar och så vidare. Och sen har vi också som en del i den här informationskampanjen som kommer så småningom tagit fram en informationskampanj genom en film. Och den vill vi också gärna uppmuntra handlare att sprida i sina egna kanaler. För att vi är övertygade om att om vi tillsammans hjälps åt att sprida de här budskapen så kommer, som vi också har hört av tidigare talare, det blir en beteendeförändring och att det kommer bli en tryggare miljö i butikerna.
Kan man säga någonting om hur företagaren ska tänka efter den här pandemin? Vad svarar du på det? Ja, det är ju inte helt lätt att veta hur länge det här kommer pågå. Det är inte heller helt lätt att förstå vilka åtgärder som kommer behöva leva kvar. Men som jag inledde och sa så har vi sett att handelsföretagen är väldigt anpassningsbara och de hittar bra lösningar. Men något vi tror verkligen att man ska satsa på och som även tidigare talare varit inne på är ju just de här digitala lösningarna. Det är ett ypperligt tillfälle. Fler sitter hemma vid datorerna, fler jobbar hemifrån, e-handeln växer. Och vi på Svensk Handel har sett att det är nya kundgrupper som har hittat till e-handeln. Så jag tror det är viktigt att se över de e-handelslösningar man har. Omnikanaler, det här med click and collect, det är ju något som växer jättemycket. Att man kan hämta varor i butik men handla dem hemifrån. Och göra såna, den typen av satsningar tror jag kan göra, leda till en bra affärsmässig långsiktighet. Avslutande ord från dig och kanske också nämna något om var man kan hitta mer information. Ja, jag förstår att det är mycket information och jag räknar upp en hel radda med åtgärder här. Men den här riktlinjen finns då helt enkelt på vår webbplats från och med idag. Skyltmaterial finns också på vår hemsida som det går bara att printa ut och beställa från oss. Och har man några frågor så får man alltid höra av sig till mig eller någon av mina kollegor så besvarar vi dem gärna. Tack för att du var med oss Sofia och en fortsatt trevlig fredag. Tack själva. Ja, hörni, vi brukar ju avsluta programmet med någonting som går i tema inspiration. Nu ska vi få träffa Mikael Lysén från Leksand. Så här, han utbildade sig nämligen till ölsommelier här och det här skedde i slutet av förra året. Och han startade sina utbildningar och ölprovningar precis när pandemin började bry ut sig. Är du vaken och pigg, Mikael? Ja, pigg är väl en definitionsfråga. Men ja, det brukar vara så vid den här tiden på dygnet. Ja. Som Dalarnas första ölsommelier fick du en start på din karriär som du kanske inte hade förväntat dig. Vad innebar det för dig? Jag hann ju egentligen bara med två provningar live så att säga innan corona satte stopp. Men jag fick väl tänka om lite snabbt där och passade på att testa digitalt ganska tidigt ändå. Går det att leva på ölprovning som affärsidé? Det är ju min passion och inget jag kan leva på idag. Men ja, den här digitala världen gör ju att ölprovningar kan komma människor närmare och ge en geografiskt oberoende plattform. Så jag är hoppfull med att kunna kanske leva på det här i framtiden med det här nya. För en som inte vet då, vad skiljer det mellan att prova vin mot öl? Ja, att prova är ju ingen större skillnad egentligen. Den stora skillnaden är ju att när man berättar om smakerna och vad som påverkar smakerna. Och där är ju vin mer beroende av landskap och klimat. Och öl är ju mer ingredienser och tillverkningssätt. Hur gör du för att locka deltagare nu då, Mikael? Jag har ju gett mig på sociala medier. Det kanske inte är min starkaste sida, men jag håller på att prova mig fram där. Mm. Hur tycker du responsen är? Ja, men den är bra. Det är, absolut, jag får bara positiv respons på allting jag gjort hittills. Så det är jättekul, det är verkligen. Kommer du att fortsätta med så här digitala ölprovningar efter den här tiden? Verkligen, det är det här jag tror kommer fungera för mig framöver faktiskt. Så det är det jag ser framför mig. Kan du säga något om hur den alkoholfria ölen har utvecklats? Ja, men verkligen, den har ju utvecklats enormt. Det finns hur mycket alkoholfritt som helst och den finns ju tillgänglig i dina vanliga butiker nära också. Så det finns massor av härlig öl som man kan prova därifrån också. Mm, något som du vill lägga till, Mikael, avslutningsvis? Prova de digitala tjänsterna som finns. Det är inte bara min utan annat också som börjar dyka upp här. Köp lokalt hantverk. Och det kommer hantverksöl i min värld som jag syftar till. Mm, tack så mycket för att du var med oss i den här sändningen. Ja, men tack.
Ja, och det ska ju bli fint väder i helgen och då kan det hända att det finns en annan som tänker sig att plocka fram grillen. Och varför inte då få några tips från Mikael när det gäller just öl? Ja, visst är det härligt väder. Det är så skönt att stå och grilla och njuta av en kall bra öl. Men tänk på att solljuset kan faktiskt förstöra en öl. Humlepartiklarna i ölen tål inte solljus. Så att det som händer är att det blir skanking utav det, som det kallas i min värld. Och det gör att ölen kommer smaka lite sämre. Så försök att hålla den i skuggan. Tittar man på vad man kan dricka när man grillar, så till köttbiten skulle jag nog rekommendera en brown ale. Eller varför inte en brittisk pale ale. Grönsaken och fisk däremot, då ska ni nog titta på en veteöl. Det är perfekt tillsammans med det. Hoppas ni får en bra helg och att det smakar gott. Ja hörni, låter det väl smaka och det går naturligtvis lika bra med vatten eller annan alternativ dryck. Det var ungefär allt för dagen det. Vi är tillbaka igen den 12, fredagen den 12 juni. Då vet vi också mer om vad Folkhälsomyndigheten säger om förutsättningarna i sommar. Det påverkar naturligtvis i stor grad. Det ska vi förstås återkomma då i det programmet och lyfta. Och då glädjande också kan vi välkomna Mora också i sällskapet tillsammans med Leksand, Falun och Borlänge. Vi avslutar väl som brukligt då med ett inslag från streamingtjänsten We Have a Stream. Idag får vi lyssna på Hanna Enlöv och Anna Ilis. Tack för att du har tittat och så hörs vi igen om 2 veckor. Trevlig fredag! En strimma
Vatten glänser, ett vallrop irrar fjärran. I mörka skogars rum, här vill jag tryggt mig luta, att ro och drömmar njuta och tömma markens dofttryck som flödar.